Kina död, det kan vi börja spela. Och där är en zebra. Eller? Han kan in. Det är en vit tiger. Ja, jag håller inte med. Ska jag dra den? Har du vågat slåss va? Vi kör på finfull, just det. Nöd. Här är lite barn eller något. Tycker inte jag. De är farliga tiger, de dör du människor. Okej, de små. Börjar med ändå dem. Moddet. Timber. Som gör att allt trä så går sönder. På sådana vanliga trä, inte sådana nya trä, men vanliga. Som gör att allt sånt går sönder. Och då kan vi vänta på ett äpple eller något. Ska vi slå sönder med denna? Lite. Säpple. Aha. Varför är det så beroende av lava ställen? Okej. Ja. Fågel. Jag tänker flyga som en hjälte. Då, kom igen, vill du ha svaret? Kolla. Vill du inte ha det? Självisk, fågel. Du kan dö. Jag gillar dig. Sluta vara beroende av lava. Vad fan sa du? Okej. Ser du? Vulkan! Just det. Okej. Ja, det var jag som hittade, inte du. Du gjorde inget skit. Snälla, lova med oss sidan istället för mitten. Ja, varför? Ja, den är inte den vanliga. Det är den. Jo, det är den. Du har aldrig sett en vanlig. Så, nu har vi hittat det. Ska vi ta det här eller? Nej, vi gräver en gruva ner. Allvarligt, varför då? En vulkan. Var har du hört det? Säkert. Nej! Ja. Ja, vi kan verkligen gräva under en vulkan. Det är ju det som säkraste som finns i världen. Samla till en på saker. Vet du vilket låg är vi på efter? 54, herregud. Inbjud alla era kompisar att kolla på detta, snälla. Vi
Detta är vår första Let's Play. Första gången vi spelar teknik. Ja, men snälla, så vi gör det här för er. Vi vill visa världen. Och vad vi snackar om. Och vi vill ha gärna många visningar. Vi har vunnit, alltså, samla ihop många personer som kollar, gillar många. Då så kan ni få spela med oss. En server. Jag är en server, kanske inte just denna. Men en annan. Fyra bil. Oh my god! Backa åt sidan. Backa åt sidan då? Vadå? Den... Går ni åt sidan? Men. Den gick ju inte ens sönder då. Du, kan vi skaffa ett betalblock? Ja, sten. Just det vi kan behöva då. Vad är det? Jag hörde ett jättekonstigt ljud. Ja, kolla vulkansten där. Vad fan gör det? Vi är under vulkanen. Herregud, hur tänker du? Det är klart det är vulkanspel. Vi är ju under en vulkan. Men kolla åt andra sidan. Jaha, det är därför det låter lite så här vulkanaktigt. Så att det kan börja få ett utbrott. Om ni tittar vet om det kan få ett utbrott, snälla kommentera. Jag vill inte dö av ett utbrott i en vulkan. Nästa gång jag gör så här. Ja, men vi dubbelhackar bara. Kolla hur mycket. Överallt så. Det är bara mörkt. Det är bara klöss annars. Oj! Vi är inuti en vulkan, jag tror. Jag vet inte vad jag är. Okej, kära tittare. Nu är det Kevin Daniels tur att börja spela. Va? Hej, tja, jag är tillbaka. Kingen i stan, yeah. Fråga bara. Fråga ändå. Säg att... Hejdå. No. Hello. Så jag vaknar så tidigt ändå. Alltså...